men han är hemma i helgen den här när han läser som har skott. Om det hade haft ett bra spår då? Ja, då hade han varit en liten chans. Segerfrågan? Ja, precis, precis. Det var perfekt. Vi får se till att han fixar till det där gången. Då har vi 10 barn i gradin tillbaka på banan också. Därför dröjningen som blev då, påverkar det din häst någonting? Nej, han är ju uppe fint. Som sin tränare? Ja. Lycka till nu. Tack så mycket. Hur gick en signal som sen stoppade Lucky One? Det ser jättefin ut och det är bra att man har en häst som inte etsar upp som lite väntan. Bara en lite är det som... Och har spelat på den spelformen och för er förstås som kvartal D75. Det kan bli enorma pengar idag. Det är ju högt värde nu efter 5 avdelningar. Och inga enkla lopp kvar. Och två ganska luriga lopp här att dela ut de två sista loppen. Det är 2140 meter med voltstart och där alltså favoriten kommer från stall Stefan Melander, stallet 3 Surf and Turf som kör i fjol med 314 lopp. Har inte fått samma flygande start 2020. Nej, och det är väldigt många unga, hungriga kuskar som är beredda att resa lika mycket som Olsson är, som är på gång. Josef, Magnus och Mats i synnerhet. Och så är Rickard Skoglund och många, många andra. Så Ulf har ju fått lite motstånd av de här som är, förstår vi rätt, galna på att resa land och gick runt 7 dagar i veckan på att tävla. Örjan Kihlström är glad som kör varje dag. Det måste du göra om du ska vinna den allsvenska körsvenskligan och Björn tävla mycket i Frankrike. Så det är nog de här ungtupparna som kommer hota Olsson om att vinna. Han kör ju också det loppet. Ja, vi får se om han kan med nummer 1 kunna vara med och ta ytterligare en seger här. En av de hästar som kanske inte tilldöms de största vinstchanserna, men Jorma upp är ju alltid intressant. Och intressant att se nu hur 2 Ingo och 3 Surf and Turf kommer att klara sig upp på CL. Hur klarar han sitt springspår längst ut? Nummer 7. Det är galopp för nummer 6 Antis Cocktail, galopp för nummer 1 Dö och det är då nummer 7 Boss Ali som försöker ute i spåren. Men där inne det finns nummer 2 Ingo, då tror jag att spetsfinen har gjort. Det är det verkligen och det finns inte någon position för det vi kan ta om inte han ska köra ut den lite äldre. Ska han banka sig sist, bankerna i ramling sätter sig utvändigt om ledaren. Och Ingo nummer 2 Adelsson i vagnen, Erik har ju skaffat sig ett stort plus mot de andra att han just fick spets på skolan, men många segrar har ju från ledningen idag. Det är 0 så här långt, vi får se om Erik kan bli den första att vinna från den positionen. 4 Italiano Boko, Örjan Kihlström finns i ryggen, på utsidan finns nummer 7 Bossi Alli, en 17 beskedlig öppning. Och nummer 3 Surf and Turf, loppets förra favorit i andra parutrymmet. Ja, exakt. Det sitter ju rätt och på det där också. Jag sitter med och kollar vad Magnus och Ljusö gör med nummer 9 Barney Granit. Kolla det, det är invändigt. Han sitter och håller på och spänner säkerhetsremmen, eller linan som går där för att hålla hästen rak. Sidostroppen som vi kallar det på travspråk. Fyplar med sånt mitt under loppen, det är inte gjort. Allt jämt då nummer 2 Ingo som tränas på Jägersjö av Kristoffer Eriksson. 18,0, då är det nummer 3 Surf and Turf som glider fram lite så här lagom snabbt och rundar nummer 7 på Sjärli. Och du vill ju Ulf Olsson komma i kontakt med nummer 2 Ingo. Ja, men vi har sett att Surf and Turf tål att göra jobb på egen hand och när vi fick 18 första varvet så vet vi att det kommer gå riktigt fort sista 1000 meterna och redan nu Olsson satt upp tempot och han körde fram på grund av att det gick just så sakta som det gjorde. Är det någon som kan följa ifrån kön? Nummer 10 Barney Granit försöker komma ut i tredje par utan det lyckas också med det. Men det är nummer 2 Ingo som leder före nummer 3 Surf and Turf. I rygg på ledaren 4 Italiano Boko. Nummer 10 Barney Granit försöker nu i spåren. Där bakom också nummer 1 Dö med Jorma Conti och ska ha kommit tillbaka efter sin galopp. Men Erik Adi som tittar sig omkring, har han det klart? Jag tror han har också den där huvan kvar på hästens öron. Som går så mycket, Surfer Trump ser lite ansträngd ut och kommer via spåren med Norden som har ju mycket krafter kvar och extra växeln är sparad, det verkar vara upptakt för det som nummer 2 Ingo leder och långt ut kommer nog på Digital Class, men nummer 2 Ingo har det väl under kontroll. Italiano Boko försöker, 2 Ingo, Erik Adielsson står rock på hela gänget. Så var det, Adielsson är i hög
önskandet och vinner lätt med Bingo i dagens dubbel 1. Hörrni, vi ska ta en paus här vid 75 direkt. Vi konstaterar att en av de betrodda hästarna vann dagens dubbels första avdelning. Barnkrafter för oss i Ellie.